alltså jag tror att vi uttalat har sagt att vi är väldigt intresserade av att undersöka nya metoder att berätta på, och då digitala metoder. Och det betyder ju att jag kanske väljer regissörer som också är intresserade av det. Och att jag också säger till regissörer som jag anställer, eller det kan också vara skådespelare såklart, hela teamet, att man ska verkligen tänka på hur du kan öka deltagandet i de berättelserna du vill berätta. Och då är ju självklart de digitala medierna ett jättebra hjälpmedel. Det är ju inte så att vi går in nu och sätter oss i ett mörker och vill bli underhållna på en gång, 1,5 timme. Det tror jag kommer försvinna. Utan berättelsen uppstår hela tiden. Och vi måste vara med i det nya sättet att berätta på. Jag tänker oftast på när för 100 år sedan, eller när ljuset kom till teatern, det elektriska ljuset, då tyckte man ju att det var jättespännande. Man kan använda ljus och ser man skådespelarna bättre. Och nu har vi så många andra medel vi kan använda med VR och AR. Vi har ju film som används redan. Vi har också Kinect, alltså där man kan koppla ihop animerade figurer med skådespelare. Det finns otroligt många nya tekniker. Och jag tänker att det vore dumt när all annan verksamhet använder sig av nya tekniker, så måste ju teatern också göra det. De måste i alla fall veta vad som finns och sen välja det eller välja bort det. Sen är det att barnen som vi arbetar med redan kan tekniken. Många tekniker och då måste vi också kunna dem för att kunna tala deras språk. Så det digitala språket påverkar också sättet att berätta på. Det blir andra berättarformer som är mer splittrade, och berättarformer som kommer ut till sin publik vid olika tidpunkter. Vi har ju självklart skådespelaren alltid som berättaren. Alltså är det inte en verklig människa som berättar och möter sin publik, så finns ju inte egentligen en teater. Så det är ju såklart det som är unikt med teatern, att du får ett verkligt möte på scenen. Och sen använder vi då tekniken till att låta den berättelsen komma ännu närmare sin publik, förstärka berättelsen, öka något som vi tycker är viktigt beroende på vad vi ska berätta, och skapa delaktighet. Men det är just mixen av människa och det som kanske är inspelat eller används på ett annat tekniskt sätt som jag tycker är spännande.